Mjölnipet mot FCK slutar 2-2. Mm. Vad säger du om prestationen till att börja med? Ja, blandat ju. Den stora grejen var ju att vi inte fick spela 11 mot 11 hela matchen. Det tyckte jag var synd faktiskt. Mm. Sen att det var kanske till vår fördel då, mot ett bra motstånd att kunna spela en match. Nej, det var inte det vi var ute efter idag överhuvudtaget. Men man skulle kunna tänka sig att vi behöver träna på att spela en man mer och hela den biten så. Men nej, det var inte vad vi var ute efter. Det hade varit bättre vi hade fått slita hårt som vi fick göra i första halvlek och fortsätta jobba med de här detaljerna i vårt spel. Alltså alla förflyttningar, alla signaler vi behöver läsa och hur vi synkroniserat kan jobba i det defensiva spelet som ett lag och en stark enhet och utifrån det också spela ett bra anfallsspel. Så att nej, det hade varit bättre vi hade fått slita på, tror jag, i andra halvlek. Så även om det var tufft i första mässet. Mm. Vad är du nöjd med? Ja. Jag tycker de är svåra. Jag är alltid nöjd, alltid missnöjd på något sätt. Så, va? Så att, ja, men det fanns väl stunder när vi ser ut som ett lag. När vi är hyfsat kompakta och kan göra förflyttningar tillsammans hyfsat synkroniserat. Mer aggressivitet hade jag velat ha, och alltså att kunna vinna bollen lite högre upp lite oftare, även om det var sådana tillfällen med. Svårt i det var att vi inte riktigt synkade i pressspelet där. Ett par halvnya ansikten får man väl säga då. Rasmus och André har ju spelat tillsammans en hel del innan och jobbat lite grann mer med sitt sova. Wanderson är väl rätt så bra i det, och David fick vi kämpa lite grann med i positionering och hur vi ska agera tillsammans där. I det offensiva spelet så var det faktiskt ett bra fina anfall i första halvlek när vi var 11 mot 11 där. Och de rörelserna som vi vill ha, de satt där. Och Rasmus är ju jättefin i mellanrummen, och vi kan bygga spelet, hänga upp spelet på honom och ta det därifrån. Och Adam förlänger fram på sin kant och Anders försöker på andra sidan. Och där är kombinationer och sånt. Ja, men där är en hel del. Det är ett bra lag vi möter, såklart ju. Men där är en del av varje så. Men nöjd och missnöjd, det är jag jämt hela tiden. Vad känner du nu en vecka innan premiären? Vad ska ni skruva på? Nej, men alltså man kan väl säga snabbt så januari, februari, det arbetet hade vi hoppats att vi skulle kunna då finjustera i mars bara och verkligen bryta barriärer och jobba stenhårt med intensiteten för att liksom verkligen komma taggade in i detta. Vi har en taggning, vi ser jättemycket fram emot detta, men mars har inte riktigt blivit som jag hade tänkt mig. Vi fick in spelare sent och deras fysiska status gör också att vi som grupp kanske inte kan fullt ut få fram allting som vi behöver just i intensitet. Samtidigt som de spelarna som redan fanns hos oss och har en lite trasslig bakgrund, ja, fattas lite grann. Så att jag tror vi får se på det här premiärdatumet som vi har längtat mycket efter. Fortsätta längta efter det såklart ju. Ta tillvara på de här sista dagarna och jobba på det. Men också förstå att vi behöver jobba förbi det datumet, både med våra tankar och med hur laget ska formeras och hur vi ska fortsätta växa under hela säsongen. För det kommer att behövas 30 omgångar detta år, tror jag, för att vi ska fixa den målsättning som vi har. Så att, lite grann där har vi en del att arbeta med.